Här är en öppning för Piszczek i mål. Ja, några skär in och så hittar han en lucka där det kan... Powell, Schilke. Schilke bakom målet. Skott i mål! Och då kommer en ny snabbt in. Jakob Andersson, Karlskoga fulltaligt. Undan med klubban. Där kommer skottet för styrning. Helgens med, har han pucken? Nej, det har han inte. För den där dyker han upp på. Andersson här. Och där kommer Mayer. Ja, ah, det där är en riktig indianare. Då kommer Mayer istället. Ska göra mål igen. Han tar den där. Ja, det är lysande räddning. Edvardsen gör det bra och där kommer skottet i mål. Rickard Olsén. Lang spelar fram. Bra. Ja, en del bekymmer och stillastående Björklöven i försvarslägen. Nu får man pucken. Här kan man komma med två mot en. Fortier. Får in den där pucken. Det är bra spelat och det är mål. Lindgren finns vid bortre. Ja, det blir köksvägen. Ja, den går in den där också. Tim Johansson. Backen. Nummer det också. Och det är klart att Henrik Larsson. Andersson, bra spelat och så tar den på hemma skridsko. Ja, oh, den går i mål. Den går i mål. Norskt mål. Backe Olsen. Kommer skottet här, det gör det inte. Nu kan det komma. Och det gör det också, returen i mål. Jesper Kokkonen. Ja, målet kommer fortfarande i powerplay. Fem. Nytt powerplay. Ja, lustig situation, men domaren hittar den ut. Två minuter är där och Karlskoga hittar målet. Och det är norskt mål igen och Karlskoga leder. Det tog inte många sekunder att hitta rätt i powerplay-spelet här. Kokkonen. Och pucken ut i mittzon. Och Karlskoga vinner den här...